Den här veckan sponsras podden av Digster Hits, en spellista på Spotify som alltid är uppdaterad med de största hitsen just nu. Häng kvar och lyssna på veckans hetaste låt. Hej Noel! Hej Sara! Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Ja, men jag mår ganska bra faktiskt. Jag tycker lite synd om dig och jag har varit jävligt stressad för att springa ner till mitt rum och spela in poddis. Klockan är ju då, vad är den, 2? Hur är det med dig? Hur är ditt mående? Är det, också det är bra, jag är i New York nu. Tycker om den staden. Mycket jobb, fast det är kul. Imorgon ska jag vara på tv i en sån här morgonprogram. Ja, ah, vad kul. Ja, men eller, det är så det jävla kul? Tidigt. Alltså man går upp så svintidigt. Ja, och sen ska man men det är kul, det kommer bli roligt. Då ska du sitta och dricka kaffe med massa konservativa amerikaner. Det kommer jag inte göra, för jag ska bara dit och sjunga. Sen ska jag bara, deuces. Okej, men så alltså. Du åker dit och sjunger för konservativa amerikaner som dricker kaffe? Ja, lite så kanske. Jag vet inte om de är konservativa. För jag tänker, jag tänker då ha på mig en tröja så tycker jag liksom jag har tutt flash. Oj, det, alltså, hade varit det, någonting va? Du hade fått headlines. Nej, ingen hade brytt sig om mig. Folk hade kanske kollat på det och tänkt, vad är det för sjuk svensk artist? Ja, men om är de är konservativa är hade de väl bara tänkt såhär, ah, nu håller de på där igen med sin feminism och grejer. Det är väl lite så va? The Swedish people are crazy, they're naked on television and ride on polar bears. Men typ, inridandes på en polar bear. En naken polar bear. Ja, de brukar väl inte ha kläder, eller? Jag har aldrig sett en levande isbjörn. Nej, inte jag heller. I don't think so, to be completely honest with you. På tal om att sjunga inför folk och så. Mm. Så har det varit precis, Melodifestivalen har ju varit. Gud, jag inte kunde bry mig mindre. Nej, men jag brukar ju vara så här trevlig och tänka, ah men, eller när folk frågar, vad tycker du om Melodifestivalen? Bara, nej, men det är ju, det är inget jag tittar på själv. Eller det är inget jag skulle vilja vara med själv, men jag tycker det är kul att så titta på. Jag har ändrat uppfattning. Jag tycker det är så jävla tråkigt. Ja, men jag tycker också att det är sjukt tråkigt. Men jag var inne på Aftonbladet nu idag. Och sen så hittade jag en artikel. Mm-hmm. För då är det en kille då som har, du vet, han killen som sjöng, du vet, den här hosta man med Zlatan-låten, Frans. Va? Ingen kicka fotboll. Skojar du, var det han? Han har vunnit nu. Ja, exakt. Han vann. Var det han? Är det samma kille? Ja, det är samma kille. Ingen kickar fotboll som han. Zlatan, jag sa Zlatan. I love you, Ishlibedish. Zlatan Imbra. Oh my god. Otroligt tycker jag att det är. Ja, folk som ska anklaga honom för att ha plagiaterat. Anklagat honom för plagiat, anyways. Ursäkta mig, fattar ni hur bra han kan skriva låtar eller? Om det här var cirka 10 år sedan och jag fortfarande kommer ihåg den. Det är inte han som... Nu är någon som knackar på min dörr. Alltså jag pallar seriöst inte med det här. Vänta, nu åkte hörlurarna ut här också. Oh, det är mycket nu alltså. Det är mycket nu. Vänta, följ med. Följ med på min upptäcktsresa genom korridoren och fram till dörren. Ja, men det är väldigt kul. Fiskar. Vem var det? Callie. Yeah. Oh, sorry. I'll see you tomorrow. Bye. Jag har haft men en... I alla fall, men då, det var ju den här vet du, plagiatgrejen. Men det jag ville komma fram till var... Här, lyssna. Mm-hmm, lyssna bara på den här rubriken. Mm-hmm. Leif G.V. Persson om plagiatmisstankarna mot Frans vinnarlåt. Men skojar du? Alltså, det är på den nivån. Skojar du med mig? Nej, alltså det här togs alltså upp i veckans brott. Va?
Exakt. Men ja, alltså samtidigt, as a musician, om man får säga så, så fattar jag ju lite att det är ett riktigt brott. Förstår du, det är väldigt lätt att bagatellisera musik och bara haha, men vad hade du sagt om det ställde upp någon i Melodifestivalen som bara, hur kan du säga saker? Hur kan du somna på nätterna? Så, alltså, för du hade ju bara, vad i helvete är det här? Antagligen hade jag blivit, antagligen hade jag tyckt att det var så jävla oklart och blivit rätt lack. Men jag hade aldrig, jag hade skämts om det hade tagits upp i Veckans brott. Är det alltså, så verkligen? Verkligen. Alltså Veckans brott, det, du vet, de brukar ta upp så här våldtäktsfall och sånt shit. Ja, ah, okej. Okay. Alltså grejer som är så här traumatiska, som sätter spår. Och sen bara, den här veckan så har vi lite Eurovision grej, så att här sitter GV istället för sin, vad jag sa, en boa runt sig istället. Någon glitterbå. Nej, smärtsamt. Ja, men liksom på den nivån. Då, jag tycker att det är bara så töntigt. Mm. Jo, jag fattar. Aj, men inte alltså, det är också upp till det finns ju olika sorts advokater. Bara för att man är advokat så sysslar man inte med alla sorters brott. Nej, det säger GV. Jag tycker nog att det låter besvärande lika. Det händer ju ibland att folk kommer på samma saker var för sig. Jag inbillar mig att det måste hända även inom musiken. Mer än så vågar jag inte gå in på ämnet då jag anser mig sakna sakkunskap. Istället passar jag vidare till Anders Berglund. Vem nu det är. Men jag undrar en sak. Till exempel, har du hört den här låten? I wanna dance with somebody, I wanna take shots with somebody. Ja, såklart. Ja, shot. Ja. Ja. Det är ju en Whitney Houston-låt från början. Ja, det vet jag. Får man göra så? Jag tycker så här. Och så, ja, men jag har betalat publishing till Whitney Houstons förlag. Jag har gjort bla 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 bla. Jag har gjort allt det här. Jag har gjort allting rätt. Får man vara med i Mello då, eller måste det vara helt original? Måste alltså, alla låtarna vara helt, I couldn't care less, alltså gällande Mello på riktigt. Jag tycker bara att det är töntigt att man tar någons koncept. Mm. Alltså det så här, om du ska sno någonting så får du sno det så att det är så uppenbart att så här, aha, de har snott det här. Första gången man hör det så ska man höra, aha, det här är liksom som en ja, men en tribute, men att man har tagit ett liksom, sample till exempel. En till den låten. Ja. Ja, exakt. Det ska inte vara liksom så här, I wanna watch movies with somebody. Fast det är också ganska uppenbart tycker jag. Men om man gör en sån grej, då måste man betala publishing till exempel Erik Hassle, om ni kommer ihåg honom. Jag lyssnar på lite av hans låtar som kommer ut snart. De är så jävla bra. Men då han, du vet Elia, if your girl only knew how you did it. Han har tagit den grejen. Och sen, det är alltså en refräng som Missy Elliott har skrivit och som Timbaland har producerat. Det är en stor låt. Den har han tagit, men då måste han betala 75% av publishing till Missy Elliott. Ja. Jag älskar en låt som, alltså jag älskar den. Jag älskar den. Som jag jättegärna vill ha på mitt album. Och den heter You Make Me Wanna. Och det är också en Usher mening. Så han gjorde en låt för några år sedan som gick såhär, you make me wanna leave the one I'm with, och typ såhär, start a new relationship, bla bla bla. Då har jag tagit den, you make me wanna leave the one I'm with, bara den. Men jag måste ju fortfarande betala publishing för att det är uppenbart, trots att det bara är en mening. Ja, men det där gjorde vi någon gång för länge sedan när vi fortfarande läckte runt och var så här. Bara för, alltså vi tog någon sample av Pink. Du vet, och Atmosphere. Nej, men Atmosphere, det där var inte ens en sample, utan det där var liksom bara snodde hela biten. Men som vi alla släppt. Men vet du, Pink, så tog vi den här vad fan, vad är det för låt ens? Eller? Nej, det är den här. Ja. Grattis till Frans i alla fall. Jag såg på Twitter att du har hittat Jakob Sartorius. Nej, men alltså, kan vi diskutera det? För er som inte vet vem Jakob Sartorius är,
är det en kille som han, jag tror att han har väldigt mycket följare av någon anledning. Ja, verkligen. Det han absolut. Han har 327 000 följare. Och han skriver saker som "You are the definition of perfect." Det är en tweet. Sen så i en annan tweet så skriver han "You can wear my sweatshirt." Och alltså det bara fortsätter hela tiden. Alltså så här. Men jag tycker det värsta är han "I can't stop thinking about you and I don't know what to do." Op, smiley, op, emoji. Men vi kan väl tillägga lite snabbt att han är 13. Ja, självklart. Men jag tycker bara att det här, jag tycker bara att det här fenomenet är väldigt intressant. Alltså, jag tycker väldigt... det är mörkt. Jag tycker det är mörkt som fan. För att jag klarar mörkt. Inte av. Jag älskar positivitet och positiva, sköna, roliga människor på sociala medier. Fine, absolut. Men jag klarar inte av när folk ska sitta och smöra. Han sitter och spelar in sig på en video när han sitter och säger "Hey guys, han pratar direkt till mig. Jag känner mig träffad, absolut. "Hey you, I just want to let you know that I'm super proud of you and you, I mean, what you're doing is amazing. You are here right now and you made it this far. You're absolutely beautiful and I love you so much. I just want to let you know that I'm proud of you. Have a good day. Love you. And I'm just wanna fuck you. I wanna fuck you." Nej, nu vet jag inte vad som hände. Nu vet jag inte riktigt vad som hände. Nej, men alltså det, jag tycker att det är någonting som jag tycker, något som ger mig liksom. Man bara, vadå proud of you? Jag sitter i min säng och äter ostbågar. What the fuck are you proud of? Alltså jag tycker bara hela den grejen med såhär "I'm pretty, I love you, you're super beautiful. I know I've never seen you or met you ever in my life, but like I know that you're just like an amazing person." Tänk om man säger så till tänk om den som kollar på det där är någon jävla kvinnohatande nazist. Men det är det jag tänker på också, att alltså så här, jag tycker nog att det är läskigare med en person som är så här positiv än en person som faktiskt säger det den tänker och tycker. För att den här personen, alltså det här sättet. Ge ett exempel. Nej, men till exempel, ja, men vi tar Björn Söder som exempel. Han är dum i huvudet. Han är helt jävla dum i huvudet. Vem är det? Du vet, han som höll på med "Herr talman", du måste säga "Herr talman" till mig. Ja. Sverigedemokraten. Han vet man ju är dum i huvudet, för att man vet vad han tycker och tänker. Men han visar ändå så här, det här tycker och tänker. Men vadå, jag tror verkligen inte att han är dum i huvudet, den här lilla killen. Nej, jag menar inte att han är dum. Jag menar inte att han, att det finns någon så här hidden agenda eller något sånt där. Det är bara det att så där mycket positivitet finns inte i en människa. Det är omöjligt. Alltså det är omöjligt att varenda dag skriva typ så här "I love you guys. I wanna marry all of you. Good night guys. What's up everybody? Have an amazing day." Man kan väl helt enkelt säga att det är väldigt opersonligt. Ja, exakt. Men det är och det är inte heller så här "Åh, idag gjorde jag det här, det gjorde mig så glad." Utan det är bara "I love you, you look beautiful, and I'm just like an American guy that makes Vine videos of me lip-syncing to songs." Alltså det hade bara varit så jävla kul att skriva. Eller att han bara, alltså mitt i sitt flöde så står det så här bara "Oh, fuck off, typ, min hamster dog" eller någonting. Bara mitt i, att bara någon sån total vändning bara. Jag fattar vad du menar. Då hade det ju blivit intressant. Ja, absolut, men jag håller med. Jag tycker definitivt att världen behöver lite negativitet. Jag är ju ganska stor pessimist. Ja, men det är väl, nu framstår ju du och jag som världens största tråkiga människor. Som är så här, nej, alltså vadå? Fuck off att du är positiv. Det är såklart man får vara positiv, men fast det är lite, ja, jag vet inte. Jag är inne i någon period och jag, I don't know, jag lyssnar för mycket på Filosofiska rummet typ. Mycket om pessimism. Och kan väl helt enkelt komma fram till att antingen så är det för att jag är tonåring, ung, tror att jag vet allt. Men fan, det äcklar mig lite när folk är sådär positiva, ja, men det finns så äckligt i mänskligheten att så här, varför är du glad? Varför är du så glad? Eller ja, sanningen är att jag vet att han inte ens är så glad. Ja, exakt. Han är inte så glad. Han är inte så där hela tiden. Det är inte mänskligt. Nej, men det är därför jag
Jag klarar bara inte av det. Och det, därför tycker jag att han är läskigare än vad... Eller han, jag tycker att han är mer obehaglig än vad... Jag kan inte säga Björn Söder, för att det är ju... Fast nu snackar vi om någon som är 13 år och någon som håller på med politik. Med främlingsfientlig politik. Jag läste någon bra tweet, du vet, när han var aktuell med den här talman-grejen. Det var så här... Björn Söder svarade i telefon som bara Björns mamma: "Hej Björn, hur mår du?" Så han bara: "Herr talman, du ska säga herr talman." Vet du vad jag kommit över? Vadå? Oj, prosit, vem var det som näsade där? Det var Olivia. Jag har läst rätt mycket om såhär Reborn Virgin. Va? Mm. Det känns som att det är jättestort i USA nu, eller att många pratar om det. Det är nämligen folk som har varit tillsammans under en längre period men väntat med att ha sex tills de gifter sig, trots att de har haft sex tidigare i livet. Låter inte det knasigt? Det låter väldigt knasigt. En person som nyligen gjorde det, Sierra, sångerskan. Sierra? Mm. Sierra, aha. Ja, men jag vet om det är. Ja. Ja. Hon har då varit tillsammans med sin nu fästman i några månader. Och de har valt att gå ut med att de inte tänker ha sex förrän de är gifta. Och enligt mig är det så här: okej, whatever. Har inte det då. Men det känns som att det har blivit någon slags grej att vara born again. Alltså, vad fan, vad är grejen? Jag hatar sånt där, men jag ska vara helt ärlig. För jag säger exakt vad jag tycker. Ja, det är klart, jag får det. Nej, tyvärr. Du vet, jag tycker att det är det dummaste jag har hört i hela mitt liv. Jag blir skitförbannad. Varför gör man något sånt för? Kan du ge mig en bra anledning till varför jag gör något sånt? Nej, alltså faktiskt inte. Det är väl typ att man vill ha lite publicitet typ. Ja, det också. För det finns ett annat par som har skrivit en bok och tjänar miljarders på det nu, också i USA. Men bara den här grejen om att göra oskulden som en stor grej igen tycker jag är fruktansvärt. Och jag tycker det är vidrigt. Speciellt det, för tjejer. Ja, men exakt, det var det jag tänkte på också. Inte det att liksom ta ett steg bak. Jag tycker det. Jag tycker att det känns som att... du vet, kvinnans sexualitet och att frigöra sig från att bli objektifierad och att sex ska vara någonting, eller det enda som gör en kvinna ren, alltså att vara oskuld. Ja. Och att sex är något smutsigt, menar jag. Det känns som att det är över, det är 2016. Varför ska man inte ha, fattar du att de har kanske gått i 8 månader? 8 månader utan att ha sex med varandra, det är fan inte klokt. Och de har säkert också gjort lite pill och pull. Gjort ja, lite men, suga på korven. Tror du att de inte har haft sex? Alltså jag vet inte. Jag kan också tillägga att USA är ett väldigt religiöst land. Och ja, att de säkert är liksom... tro på Gud och håller på. Först och för sig, nu efter lite närmare eftertanke, det här med reborn virgin, det betyder inte att, alltså, då blir det inte lika stor vikt på kvinnan, utan då blir det, vikten läggs ju över på själva förhållandet. Egentligen. Absolut. Ja, men det är väl det folk argumenterar för. Att man lär känna varandra på riktigt och man vet vad man klarar av. Men jag fattar inte poängen. Det där är inget resonemang heller. Att bara för att du har sex med en människa så betyder det inte att du inte kan lära känna den människan. Nej, verkligen. Jag och Ludvig hade sex efter en vecka vi hade sett varandra typ. Och vi höll jättelänge. Jag är verkligen pro sex on the first date. Absolut, 100%. Absolut, 100%. Sex on the first date. Eller så går jag inte på någon jävla date. Förutom han i London. Ja, men det är väl så här: om du vill ha sex, varför inte ha sex? Alltså, jag vet inte på vilket sätt det skulle skada relationen alltså längre fram. Jag vet inte. Jag tycker bara det att ta ett stort steg tillbaka, att göra sex något stort igen. Speciellt i USA, för det är verkligen ett land som skulle behöva prata mer om sex. USA behöver ha mer sex. Vet du vad? Jag såg faktiskt någon... Och riktigt sex, inte bara sex som säljer, att vara sexig i videos och på bilder. Vi ska prata om riktigt sex, inte porr eller något sånt, utan fucking sex. Jag såg sex. På
Jag såg faktiskt på YouTube och Twitter att det är någon som har faktiskt gjort som så att den har översatt hela förra avsnittet till engelska. Jo. Vad härligt. Jag tycker att det var skitkul. Ja, det är jätteroligt. Då med text eller? Alltså med text. Så det är ingen som har dubbat. Nej, men verkligen som tyskar. Men det hade varit kul om någon från USA lyssnade eller läste liksom det här om sex. Tror jag att de skulle bli chockade då? Att nej, verkligen inte. Jag tror att om det är en sund människa så tycker jag väl så absolut hon har rätt. Jag bashar inte Sierra. Det är jättekul för henne. Jag är glad att hon är förlovad. Och att de verkar ha ett magiskt förhållande. Jag tycker hela idén om att sex ska vara någonting stort och att det är någonting som sätter förhållandet på spel och det är någonting man ska vänta med för att testa. Nej. Ha jättemycket sex, guys. Första dejten. Ha sex på första dejten så ni vet hur det är. Så länge ni vill. Men tänk er att liksom träffa någon under en längre period och sen så inser man att personen är kass i sängen. Han eller hon är bara usel. Det funkar inte. Det går inte. Det är väl inte så jävla kul att spendera dejt efter dejt och timme efter timme med någon som är usel i sängen. För sex är, jag skulle säga att det är 70% av ett förhållande. Nej, jag ger 50 eller 60%. Jag skulle säga 70. Och då, om du saknar din flickvän, eller om du ligger och bara, åh gud vad jag saknar att ligga och prata med Olivia. Jo, lite. Men man kan säga såhär, man saknar att krama som sen blir hårt knull. Ja. Exakt. Bra, då har vi. Det var faktiskt någon på Twitter. Det var många på Twitter som skrev idag att vi, för jag frågade faktiskt vad folk ville att vi skulle prata med idag. Och det var många som skrev att de ville att vi skulle prata om sex just. Ja, det finns väl inte mycket om att säga egentligen. Jag kommer ihåg när jag var 12, gick i sexan. Då pratade vi väldigt mycket om sex. Vi hade PTS heter det, som stod för privata tjejsamtalet. Och då pratade vi bara om sex. När man var 12, då var det spännande. Men det känns lite som att när var det i skolan då eller? Alltså vi ordnade det på rasten och så. Vi satt ju inte med lärare. Jaha, jag tror att det var lärare. Liksom så lärare. Nej, vi pratade om mens. Vi pratade om att hångla. Och vi pratade om och så här, dansa, gå på disco. Vi gick mycket på The Wave. Det var då ett disco på Fryshuset som jag gick till för att hångla med killar typ. Var inte du som hånglade med typ 27 killar? På 19 om jag får be. 19 killar. Absolut. Det är starkt jobbat. Det är ju det är jättestarkt jobbat. Det är också ett risktagande med munharpes. Ja men skojar, jag fick ju livets halsfluss efter. Ja men det är det jag tänker, alltså, så här, det är det. Men jag pappa tänker. Och mamma satt ju bara och skakade på huvudet. Och de bara, varför, hur kunde du bli så sjuk? Och du bara, jag har glömt lite och killar. Ja men det sa ju direkt när jag kom hem, jag var ju skitstolt. Jag var ju upprymd. Hade 19 olika killars saliv i munnen. Fy fan. Det är fan bra jobbat ändå. Ja, jag vet, det är otroligt. Men min kropp är nog ganska känslig. Alltså varenda gång jag har varit med någon så blir jag sjuk. För att det är massa nya bakterier. Min kropp är såhär, girl what the fuck are you doing? Skvallerpressen, där har ni. Ja, mamma har börjat tala om för mig att jag ska börja blogga igen. För hon har rätt i det hon säger. Hon är så här, Sara, är du dum i huvudet? Alla de här nyhetssidorna, de skriver om dig varje dag. De skriver om ditt liv och de tjänar pengar på ditt liv. Varför skriver inte om ditt liv själv? Sluta låta andra få tjäna pengar på dig. Mom, you got a point. Shoutout Agneta, a.k.a. Magneta. You know what's up. Nej men du håller väl med. Det finns väl inte så mycket att säga om sex. Alltså det känns som att det är ganska. Nej jag vet, men det var bara vi har pratat. Det är ingen stor grej längre. Det var en stor grej när man var 12. Men nu är det så här. Ja det var en stor grej. Men det kanske är det som, i och med att vi kanske har några lyssnare som är lite yngre, så kan vi, de tycker att det är jobbigt med sex, så kan man vara lite lugnare och säga, det är inte en stor grej sen. Alltså det är nej. Inte det.
Jag tycker verkligen inte det. Jag kan ju säga en sak. Mödomshinnan är en myt. Jag vill trycka in det i folks ansikten. Bara så ni vet. Ja. Det är en myt. Och det är en myt. Och det är en myt. Och inget annat än en myt. Det är så. Faktiskt en myt. Nu kan vi gå vidare. På agendan i veckan. Berätta allt. På agendan. Jobba lite och så. Vad ska du göra? Jag ska med på Ellen nästa vecka. Va? På riktigt? For real. Ska du sjunga? Mm. Vad ska du sjunga för något? Never forget you. Never forget you. Precis så där ska jag låta. Jag hade så gärna sykt om du bara kom in och körde never forget you. Nej, men jag tänker mig ändå, det vore ju också något slags statement att gå in och inte sjunga alls. Man öppnar inte munnen. Ja. Man går in, musiken spelas, man står och bara ser fett cool ut. Och säger, ah, vad? Vad ska du göra? Folk hade ju bara, oh my gosh, who is this girl? Why is she crazy? She is not normal. Exakt, look at this virus. I'll promise you this will go viral, guys. It's gonna be very fucking crazy. Så då kan den kan gå viral. Så att Ellen tar upp det sen i sin show. Hon tar alltid upp grejer som är viral. Hon bara, well, I saw this amazing thing on internet and it was just you on the show not singing. Tell me more about it. Exakt. Och sen så kommer hon bara, damn Sara, why are you not singing? Ja, hon är mysig. Jag undrar om hon är lika mysig offstage. Jag tror nog det faktiskt. Jag tror hon är det. Ja, men jag tror inte att hon verkar inte vara något som är så här douchig. Eller vad skulle hon vinna på det liksom? Men någonting som jag tyckte var lite tråkigt. Jag har ju kollat på Ellen en gång. Jag har varit i publiken. Och jag ska inte vara gäst, utan jag ska bara sjunga. Men gästerna är alltid så otroligt. Alltså att man märker att frågorna har ställts kanske en vecka innan, besvarats av de här kändisarna till någon slags anställd på Ellen som ska dubbelchecka så att svaren blir bra, att man inte säger något dumt. Så att det är väldigt, det kändes speciellt när man satt i publiken, så fick jag en känsla av att det var väldigt inövat. Alla skämt. Jag såg då Fergie, vilket är en otroligt ointressant person. Jag blev jättebesviken. Fergie är ju tung. Nej, inte som person. Hon kanske är bra musik, men hon är fan inte intressant. Tycker du det? Vill du veta allt om Fergie och hennes nya barn? Nej. Nej. Först och främst, men gud, kan vi inte prata girls om barn? Don't crow. Crow? Big girls don't Stora tjejer har inga kråkar. Nej, Big Girls Don't Cry är en riktigt jävla bra. Ja, hon är bra, men hon är inte intressant. Whatever. Då blev det så här, vadå, det här var inte så kul. Eller det var så inövat. Jag vill att det ska komma som en chock rakt upp i ansiktet på dem. Veckan så har vi Digster Hit som sponsrar vår podd, vilket vi är otroligt glada och stolta över. Jajamensan. Och vad är då Digster Hit, Sara? Ja, men nu ska jag berätta för dig vad det är. Det är en spellista på Spotify och den är alltid uppdaterad med fräscha hits, så att säga. Så att om du inte vill vara som Noel och inte hänga med i svängarna, så tycker jag att du ska följa Digster på Spotify. Där man till exempel kan lyssna på Rihanna, Jussi Bibban, Frans, nya Donald Trump, Ariana Grande, någon som heter Sara Larsson. Och Weekend, Drake, Hovet. Och Hovet. Det är då veckans låt som vi ska spela. Kärleksbrev. Kärleksbrev. Vad ska man säga? Okej, veckans låt. För er som missat det så är Noel med i Hovet. Hej, men vet du, det här känns lite olustigt faktiskt. Tycker du det? Vi är tillsammans, vad vill du säga? Så kan vi säga tillsammans på tre. Nej men det är lugnt, vi kör. Okej, veckans låt är alltså Kärleksbrev som jag har varit med och skrivit och. Men alltså, får jag säga en grej? Ludvig hade då av sig till mig. Ja. Och bara, den här låten är inte alls om dig. Och jag var såhär, fy fan för dig din jävel, du vet. För jag kommer ihåg när vi snackade om det först. Och jag bara, den är visst om mig. Du bara, nej men den är inte om dig. Och jag insisterade på att den var om mig. Jag hade inte hört låten, men jag ville bara att allt ska handla om mig, för jag är egocentrisk.
Men nu kom det då fram att den är inte om mig. För att den handlar ju då om Take It Away. Vad handlar den om? Vad är plotten? Ja, jag vet inte vad hans vers handlar om. Jag vet inte vad min vers handlar om. Men dig. Den är lite såhär stygg. Den är lite elak. Eller den är inte elak, men den... Får jag läsa? Vilken av verserna? Ludvigs. Ja. För det hade tydligen ringt någon reporter till Ludvig och bara, tjena, handlar om Sara eller? Nej, de skrev till våran mail och var så här, vem har skrivit låten? Så här. Vi bara, allihopa. Jag gav dig allt, finns inget kvar. Du var med för att ta, ja du ställde krav på krav. Dag för dag tog allt det sista jag har. Allt det som händer, det ligger på dig, inte på oss och inte på mig. Jag trodde på allt det du sa, allting är bra. Jag var ju den enda för dig. Du låg med en, nej det var två. En var min vän som jag haft ända sedan vi var små. Det andra var någon jag inte vet vem. Jag frågade aldrig, tog inte ens hårt. Nu vill du ha mig, var till lax, ha tillbaks mig. Du vill ligga i min säng, klä av dig. Men ta dina kläder, dina saker, kommer aldrig ta tillbaks dig. Ja, nu när du läser så där långsamt så kan jag förstå hur man kan tolka det. Ja, självklart. Men nej, det gör inte. Alltså, hela kärleksbrevet grejen kom fram för att vi ville bara ha, vi började liksom skriva ner titlar. Jag tycker det är otroligt bra. Tack så mycket. Men riktigt. Vi började skriva ner titlar och då var en titel ett kärleksbrev till dig som aldrig älskat, som refrängen är, som vi kortade ner till kärleksbrev. Så fint. Hela låten är typ ironisk egentligen. Alltså för det är ju inte ett kärleksbrev som skickas, utan det är ju så här typ hatbrev egentligen. Ja, så det var då inte om mig. Jag hoppas det kommer en kärlekslåt som är till mig. Hela låten ska vara till mig, inklusive din vers. Och min vers, ja, men jag tänker att det kanske Dantes blir min första solo. Dantes vers handlar om vi har aldrig träffat varandra. Vi träffades en gång när vi båda var asfulla. Men jag kan ha, eller så släpper jag en sololåt som heter Platonisk kärlek. Att det bara är liksom på en vänskaplig nivå. Platonisk kärlek. Fy fan. Nej, men i alla fall. Men i alla fall, ni du hittar, var min vän, du är min podcast kompanjon. Det är ni så hittar, jävla tråkigt. Här kommer reklamen. Ni hittar kärleksbrev i Dixter Hits. Det gör ni. Det är klart att ni gör det. Sara finns där också. Det är en grym spellista. Jag följer den faktiskt. På riktigt. Men du, nu tycker jag att vi tar och lyssnar på den här låten då. Ja, men vi gör det. Släng in den nu, Robban. Eller det kanske är DJ, Johan. Spin the record. Chicka, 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 chicka. Bara läs det jag skriver, då du kommer förstå. Bara